Hej och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag spela ett spel, jag vet inte vad det heter, konstiga namnet. Men vad det är, ett spel som jag aldrig spelat på mobilen eller på dator, för jag har inte viljat. Och så jag inte gjorde en grej, en så här första gången men att jag spelar, men jag har sett på YouTube hur man spelar och så. Är ni kvar? Ja, ni är kvar. Bra. Oh, secret. Oh my gosh. Ingen jumpscare. Visst är den vägen också. Jag visste inte ens att den fanns. Oh nej. Vi kommer inte in med. Vi kommer inte in med. Oh nej. Vi kommer inte in med. Rolig. Kom. Oh, jag hittar det. Oh, vad är det? Nej! Jag vill ju så gärna. Jag har aldrig varit beast. Bort skärm. Tack. Oh my gosh, jag har aldrig varit beast. Oh my gosh. Där borta. Kom här. Sluta. Crap, jag hatar. Jag hatar spelet. Oh my gosh. Hon smiter. Inte längre. För jag tog henne. Hur gör man sen? Hur gör man? E då? Hallå? Hur gör man? Men jag vet inte hur man gör. Och jag går jättesakta på trappan. Fuck. Var gick hon? Jag tycker... Nej, fel. Gör så här, för jag vill inte vara beast. Jag kan inte ta den själv. What a great shit. Jag kan inte gå upp där. Upp här. Man sagt, jag kan inte. Det var first person, så. Waiting for more play. Oh, crap. Ska se här. Vet du nu vad det är i? Gick den här vägen. Så var det här. Fortsätter vi. Är det bara jag i?
Sword. Jag ska se vad det här är för något. Inget speciellt. Det är en i den här servern. Nej, 4 stycken nu. Inte boostar vi själv fram. Friday, Friday. Gotta get some on Friday. Okej, min röst är inte bra. Jag vet. Jag börjar bli tonåring. Jag är tonåring. Så. Här är bra gömställe. Det är bara att det är så många som vet att jag är gömstället. Friday, Friday, gotta get some from Friday. Ja. Jag borde inte sjunga, för det är för cringe. Jag är survivor. Okej, du kan försvinna nu. Du kan försvinna, tack. Dator. Fick jag. Jag talar, det är ganska bra. Your mama. Åh, kom till. Åh, hör på missen där. Kör som till Beast kommer. Mr. Beast. Are you a real beast or not? I said no. You are not a real beast. Okej. Okay. Oh my gosh, kommer jag ihåg. Oh, klara. Hallå. Vad gör du här inne? En dator kvar. En dator kvar. Jag vill stänga den efter. Fast jag inte direkt vet hur man gör. Okej, så. Kan jag inte gå igenom fönstret bara. Så stäng. Åh, nej. Min kompis blir fångad. Skrörde dig. Vad om inte Beast kommer? Mr. Beast. Heavy. Like that, so. No, Beast. Don't take me. Jag fångar igen. Okej. Se här då. Nej, jag blir fångad. Igen. Jag ska göra. Oh my gosh. First try, baby.
Tackar, tackar, tackar. Tackar. Det här är väldigt klurigt spel, har jag märkt. Jag tror på mig, jag har aldrig någonsin spelat det här spelet. Men bara har sett på YouTube. Så vet hur man gör. För det är lite panikspel. Därför jag direkt inte har spelat det här. Hur lite panikspel. Förlåt, jag inte pratat högt, men... Ja, det är fredag. Jag ska bara ta det lite lugnt. Då kan jag klättra på det här. Åh! Oh. Wow. Konstigt. Tycker jag man borde kunna klättra upp taket. Crawl, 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 crawl. Crawl, crawl. Fastnar. Okej, jag lyder lina. GameStar. Your survival. Survivor. Survivor. Och en dator. Hallå. Tack. Åh oh, nej. Vi har failat. Helt sjukt. Beat kommer. Jag vet inte hur låten när beat kommer. Det vill jag veta. Okej, okay, oh, det går snabbare och snabbare med. Jag kanske klarar mig. Ja, jag kommer klara mig. En till. Åh, oh, ja. Kom igen, så nära, så nära. Okej, okay, jag är färdig med det. Åh, jag ska hjälpa dig. Du är här. Hallå, hjälp dig. Oh no, beast, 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 beast. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Bara för att jag rymde. Har ni hört? En beast som läfte det. Bara för att en rymde. Oj, fy fasen. Such a noob. Och så är jag att han blir noobskin också. Men jag... Börjar det komma en lopp. Jag saknar obbys nu. Jag vill köra en obby någon gång i alla fall. När jag spelar, gör en video.
Och så. Jag undrar hur lång den videon blir. Den blir nog inte så himla lång väl, eller? Beast är fett tråkigt bara. Så jädra svårt var Beast tycker jag. Så Survivor är mycket enklare. Yes, Survivor. Avspann på samma ställe. Computers left. Five computers left, säger man. Oh, no. Oh. Easy peasy, like a squeezy. Yep. Come on, dip. No. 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 Okay, no. And we have full door. Åh, klart på någon som faktar upp. Någon som faktar upp där. Inte faktar. Faktar upp, men jag. Inte så. Det är den sista som är färdig. Nej, en till nog. En till, säker. Ja, en till. Det tar jag. Hur easy som helst. Like that. Ska jag betyda det? Just vad jag kom... Ja, nej, dator inte kom... Jag pratar engelska. Åh, oh, va? Så de flyttar sig. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej, jag är trapped. I'm trapped, boys. Oh, okej. Okay. Var det Beast där? Jag tar det. Oh. Oh, sorry. Beast kommer. Beast kommer. Herr Beast is coming. Jag går in här. Seriös. Är dator här? Nope. Ja, det var er kablar. Stor grej var det. Åh, oh, wow. Vad händer? Nej, spelet kan inte göra samma mot mig. Spelet kan inte göra samma mot mig. Nej. Är det seriöst? Åh, oh, nej, tack. Jag tror jag skulle dö då. Jag tror att det ska vara... Jag tror att det har slutat. Åh, oh, man. Han får inte dö. Vi kör då. Kom igen. Beast. Beast. Spring. Vad ser jag? Panik.
Okej, spring, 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 spring. Här är nummer. Det är två dator kvar. Nej. Nej. Den här som tar den. Visst är det det som catcher. Vad dum jag är. Don't die on me. Oh, hey, beast. Beast, man kan inte göra så. Free, free. Oh, dator, dator. Kom här, kom, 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 kom här, kom här, kom här, kom här. Fuck. Fuck. Ah, fuck. Nu skulle du ha tagit mig. I don't go in there. No. I'm not. Fluff den här killen. Open. Okej, vi går här. Upp. Almost här. It was a escape. Vet du att du springer ifrån mig? Vad gör du? Nej. Det är två datorer kvar. Nu hade jag glömt bort vad jag har lagt det här. Skrämde i början. Vart är Beast? Vart är Beast? Jag vet inte veta, tror jag. Tralala. Här kanske det är en dag. Nej. Här. Ja, men den är hackad. Hackad, menar jag. Nu, jag känner igen mig. Fortsätter jag rakt fram, tror jag. Du ser det. Jag är inte hackad. Ja, då är den kvar. Det är
Får vi se här. Törs mig. Rush, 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 rush. Rush out, rush out. Såklart ska det här vara dörren var stängd. Sorry, men... Nu har jag gått ut här. Men det var allt för denna avsnitt. Skriv ner i kommentarerna om ni vill se mer av den här videon. Inte av videon. Av det här spelet. När jag spelar här. Ser vi er i nästa video. Peace out and goodbye.